Kolla här, det här är ytterlår från Franzéns charkuterier. Det här måste man ju skiva upp tunt som satan. Hur gör man det då? Jo, med en skärmaskin förstås. Grejen är så här att för ett tag sedan så var jag iväg på ett jobb. Och då skulle jag ha med mig lite god skärk. Och då köpte jag så här ytterlår ifrån Franzéns charkuterier utanför Uppsala. Jag älskar ju deras grejer, eller hans grejer. Det här är ju frigående lindrödsvin som sen har slaktats i närheten av gården. Och sen så har han kryddat det här och saltat och så har han lufttorkat den här i ett år. Och det är alltså fettkanten på den här kappan, den är magnifik. Och så det vart lite över och då tänker jag att okej, men jag skivar det här och vackar det. Och när man ska skiva det, då vill man skiva det riktigt tunt och det här med skärmaskin är någonting jag har gått och funderat på ganska länge. Just därför att man köper salami, man köper skinkor, man vill kunna skiva julskinka, man vill kunna helt enkelt skiva saker snyggt. Få allt ifrån hyperdunna skivor till liksom, en halv centimeter om det är det man är på jakt efter. Då blev det en sån här. Den här heter Mistro och den här har jag köpt på Kitchen Lab. Jag har ingen sponsring eller någonting sånt på den här. Jag betalar fullpris. Den ligger på runt 5000. Och länk finns förstås i beskrivningen under filmen. Så här tunn är ju optimala. Nu är den nästan genomskinlig. Och vad man kan göra med den här sen är att man lägger den på handflatan. Och så låter man den bli kroppstempererad. Då kommer den bli nästan genomskinlig. Och då blir liksom fettet alldeles mjukt. Smakerna kommer fram. Och nu känner jag att den är liksom lite kyld. Och så vill vi inte ha den. Nu är den alldeles transparent. Nu tar vi den här. Det vanligaste misstaget man gör är att man äter för tjocka skivor. Och att den är kall. Och då blir ju fettet lite så hårt. Nu när det är varmt, det bara smälter i munnen. Vad ska man tänka på då när det kommer till en sån här pjäs till maskin? Jo, att den här släden, eller vad den nu heter, rullar lätt och mjukt. Att den inte går trögt, där man lätt kan mata fram. Det är viktigt att man kan dra upp den här så mycket som får plats med ordentlig köttbit här emellan. Och ju bredare gap man vill ha, desto mer går de här upp i pris. Det är ju plus lite andra liksom, faktorer. Men det här räcker alldeles utmärkt för mig. Det här är ett bra skydd för händer och stänk och sånt. Klingans bredd avgör ju hur breda grejer du kan skiva. En jättestor skinka går ju inte att köra i den här. Men jag gör ju det typ max en gång per år. Alla andra gånger är det mindre saker som typ den här, va. Men tänk på att du inte köper en för liten klinga. Den här tror jag är 22 eller 25 cm. Det är ganska lagom. Här ställer man tjockleken. Så allt ifrån en halv millimeter till 15 millimeter. Det krävs att man ska kunna vrida på den här med lite kraft. Man vill inte att den här ska helt plötsligt börja röra sig när man arbetar med maskinen. Men varför ska man då investera 5-6 tusen i en skärmaskin? Ja, antingen som ett passionerat intresse för charkuterier. Eller så inser man att här spelar kvaliteten så oerhört stor roll för slutresultatet. För grejen är så här att när man väl börjar skiva, då blir det lite tryck mot skivan. Och är skivan mjuk, vad händer då? Jo, då böjs den lite och då blir skivan ojämn. Du måste se till att materialet som den här är byggd av och alla liksom fästen och allting är robust, rejält. Och det är det här som skiljer en maskin som du köper för 400 spänn mot en som kostar 5000. I det här fallet vet jag att grejerna sitter kvar där jag ställde in dem. Och det är viktigt därför att man vill ju få ett bra slutresultat. Det är därför man har en sån här. Hellre gråta en gång, ha den här kvar. Den här kommer jag ha tills jag går i pension. Det är inte det så lång tid kvar förstås. Förresten, den här filmen, den har jag filmat på min Sony A7S II. Vi ska börja filma mer och mer på den och ni ska få se riggen. All right, så vad har vi här då? Jo, det här är en Atomos Ninja Flame monitor, men framförallt, förutom att vara en bra monitor till min Sony A7S II som inte har någon vändbar monitor. Och här ser jag mig själv tydligt, jag ser vad som är i fokus och allt sånt där. Men så är den också en väldigt, väldigt bra inspelare.
Och sen sitter det en tilta-arm till en tilta-cage som det kallas då. Och det är ju bara för att man ska kunna fästa grejer runt kameran. Här sitter en batterihållare som försörjer de här två med ström nästan en hel dag faktiskt. Det var det att batteriet var urladdat, så det sitter på laddning långt där borta. Och sen så det här är en del av axelriggen som man lätt kan få upp. Och här är ett handtag och där sitter mottagare för myggan. Ja. Och nu blir det ju extremt meta, men den där som ni ser är ju det jag filmar med just nu. Och det är min Asus Zenfone 4. Ni vet den som jag gjorde en sån här julskinkefilm för, ja det är ju innan jul då helt enkelt. Och den här filmen är ju inte sponsrad på något sätt, men jag gillar den här kameran. Jag tycker den blir riktigt bra kvalle. Och vill läsa mer om det finns det en länk i beskrivningen under filmen. Och med det sagt, tillbaka till dit. Så hur blir det här? Jo, men jag har kört den här skärmaskinen ett tag. Jag tycker att den levererar riktigt, riktigt bra. Behövde jag egentligen ha en större klinga? Nej, jag tycker inte det. Jag är glad att jag liksom gjorde det här valet. Det går att köpa sån här ända upp. Alltså det finns den här italienska röda maskiner som är handdriven. De har den bland på Färviken. Vi såg den i Frankrike ett par gånger. Det finns ju en massa andra ställen som har. Men de kostar ju så här 100-150 000. Men då är det verkligen så här helt manuell släde. Det går som en ballett. Ja, det är så sjukt fint. Men ja, man får väl önska sig det i typ 80-årspresent eller någonting. Den här är... ja, jag vet inte. Jag gillar den här. Det här är en typisk sån sak som jag kommer ha mycket nytta utav. Och som kommer att göra att jag vill liksom börja testa och torka grejer själv. Kanske göra egen salami. Och, ja, en riktigt bra investering helt enkelt. Vill du läsa mer om den, lägger lite länkar i beskrivningen under filmen. Tycker det här var kul, vill se mer skärk, tryck gärna på like. Har du några frågor om de här, skriv gärna en kommentar. Ska jag försöka beta av dem så många bara hinner. Och ja, om du inte redan prenumererar så gör det. För jag är garanterat tillbaka imorgon igen med en ny video.